Nu är vi hos Annika i Skoghall. Häng med in! Hallå! Men hej! Hej, nu är vi här! Hej! Berätta om dina dagar! Jag fotograferar av och trycker så här broderier. Och så att de här är tryckta alltså? Ja, det är på tyg. Så. Ska du fästa de här? Ska det här bli bilder? Ja, jag tror det. Men jag brukar roa mig med sånt här. Ja. Så. Jag inte vet riktigt. Nej. Jättekul. Vad gör du annars när du vet? Du jobbar med så många olika material. Ja, alltså jag fotograferar. Ja, det är de här. Det här till exempel är tre bilder som kom tillbaka från höstsalongen i Edsviks konsthall i Stockholm. Spännande. Så. Oh, jättefina. Men är det inte de bilderna som finns i den här boken förresten? Jo, den där boken, den gjorde jag som ett examensarbete. Okej. På en fotokurs på Fotografiska. Ja. Så det är en liten mix av olika uttryck och platser. Det är en del känner jag och andra, men jag har alltid, vi kan säga, det är ett fåtal. De flesta har jag tillfrågat innan jag fotograferar. Ja. Om det är okej att jag tar en bild av dem. Så där är tant Ingrid på Valdemarsutte. Ja, vad kul. Du, började inte du som textilare en gång? Jo, och jag jobbar ju med textil nu också. Just den här lilla rävungen och skogen där borta, den hade jag med på Liljevalchs 2014. Närkontakter. Och det här är ju gjort av gamla broderier så att man kan upptäcka olika figurer. Toan här är ett litet minigalleri. Eller ja, det var väl att ta i att det var ett galleri. Ja. Där inne. Oj. Till höger så har jag lite bilder från min hel. Vad har du? Du jobbar för utställningar och så jobbar du som pedagog. Jag jobbar dels ute i konstprojekt i skolan och sen jobbar jag ju deltid i Svenska kyrkan. Och sen så kan det vara uppdrag av olika slag och sen inför förhoppningsvis någon utställning. Ah. Så.